Just det, nu är vi i Skandinavium i Göteborg igen. God kväll och väldigt välkomna till ett välfyllt Skandinavium dessutom, bara en sån sak. Och här ser ni Sovjet och Sveriges så kallade iskrigare ta banan i besittning för VM-match. Världens bästa ishockeylag, Sovjet, utmanas alltså av Tre Kronor på nytt. Tidigare i turneringen vann Sovjet med 4-1 och då gjorde Sverige en väldigt bra match. Kan vi göra en lika bra match idag, Hans Wirås Lindberg? Jag hoppas det verkligen med hjärtat att Sverige ska kunna bjuda ordentligt motstånd mot det här ryska laget. Att hoppas och tro att vi ska kunna göra 4 mål fler än vad det här ryska laget gör är kanske att vara väl optimistisk. Men jag hoppas killarna nu verkligen går in för matchen och gör ett gediget arbete. Då finns det chans till vinst. VM-fanfaren. Och domarna såg ni i bild. Schubert i mitten, huvuddomare från Tjeckoslovakien. Du nämnde det här med 4 mål. Det har talats om guldmatch. Och för att Sverige ska kunna ta guld i turneringen så krävs alltså att vi slår Sovjet med 4 måls marginal. Och det har bara hänt en enda gång i historien, 1977 i Wien. Sveriges laguppställning ikväll. Lindmark har som vanligt återuppstått och står i mål. Reservmålvakt Reino Sundberg. Första femman Stig Östling, Tommy Samuelsson, Mats Näslund, Harald Lyckner har öppnat in där tillsammans med Lennart Norberg också. Bengt Åke Gustafsson saknas idag. Mats Valtin och Elde Brink. Vidar Backpar bakom Dan Söderström, Roland Eriksson och Ulf Isaksson. Här saknas alltså Anders Håkansson, febersjuk. Göran Lindblom och Peter Helander bakom Patrik Sundström, Lars Molin och Thomas Sten. Det är den tredje femman. Och så har vi 2 man över. Roland Stoltz och Inge Hammarström som vi säkert också får se på isen ikväll. Jag pratade med Bengt Fisken Olsson strax innan killarna gick ut på isen. Och tanken var då att med Norberg och Näslund i första femman skulle Söderström, Eriksson och Isaksson alternera. Så att Lyckner ska spela center i fjärde kedjan med Stoltz och Hammarström. Vi får väl se om de har tänkt om i sista sekund och gå på 3-5. Vi tittar också på den ryska laguppställningen. Ni såg Tretjak, ni såg Kasatonov, Fetisov, Makarov, Petrov och Krutov i första femman. Ni ser Vasiljev, Babinov, Shalimov, Shepeljev och Kapustin i den andra. Och i den tredje Vilja Letinov, Pervushin, Drozdetsky, Golikov och Maltsev. Och dessutom en fjärde kedja med Shomotov, Shluktov och Skvortsov. Och stämningen är mycket, mycket hög i Skandinavien. Förväntningarna väldigt stora. Men Bengt Fisken Olsson är nog precis som vi väldigt nöjda om vi bara lyckas göra match av det här. Om vi kan utmana Sovjet på en drabbning. Vi gjorde det väldigt fint, mycket tack vare Peter Lindmark förra gången. Då vi höll 0-0 långt in i den andra perioden. Viktor Tishonov har säkert talat om för det sina att nu grabbar, nu gäller det att säkra guldmedaljerna till Sovjet. Resultatet tidigare idag, 4-2 till Tjeckoslovakien mot Kanada, gör ju att Sveriges silverchanser åter styrktes. Nu krävs det att Tjeckoslovakien tar poäng av Sovjet för att vi ska missa silver. Kasatonov. Upp till icing. Ja, den svenska taktiken är klar. Sverige kommer att försöka störa ryska backarna högt upp om det går. Och är det så att det blir kärvt, blir tungt, så kommer man istället att gå över till en taktik där den första spelaren fördröjer deras centerforward, alltså Petrov, Golikov, Shepelev och Slukov, för att försöka då ha mycket folk i mittzon och bryta där. Men i första hand alltså upp och stör ryssarnas backar. Som Roland Eriksson där på Vasiljev. Roland fick en klubbspets på hakan och så är det stor fin svensk chans via skott av Mats Valtin som nu är utan klubba dessvärre. Klubban gick av i skottögonblicket och ryssarnas första chans bromsas upp av svenska försvarare. Det är Eldebrink som offras i helhjärtat och täcker ett skott.
Johan Eriksson åker omkring och krafsar sig på hakan samtidigt. Han fick alltså Vasiljevs klubbspets där. Men jag tror inte det är någon fara med Roland heller. Det var många som råkade ut för vassa klubbspetsar i matchen mellan Sovjet och Kanada. Framförallt då de ryska spelarna. De flesta har en del jack som minnen efter det mötet som alltså slutade 4-4. Turneringens stora sensation hittills. Kapustin skjuter. Lars Molin. Så jagar då Patrik Sundström. Men är tvåa på den punkten och då blir det icing. En minut och en sekund har vi spelat. Och det har varit intensiva sekunder, det har ni kunnat se. Mycket vilja i bägge lag. Reino Sundberg. För anteckningar i det svenska båset. Reservmålvakten. Golikov, skott omedelbart på teckning. Farligt in framför buren, mycket farligt. Grotstetski var där och sköt, Lindmark gick ner och täckte. Så är vi på rätt sida planhalva så att säga. Se hur länge vi kan vara där. Molin ser till att vi blir kvar ett tag. Göran Lindblom. Högt uppe, Molin tar hans backplats. Helander. Lindblom har blivit av med hjälmen. Går in och avbytar båset. Hårt tagen av ryska backarna. De är oerhört fysiskt starka. Som hela laget. Där ligger hjälmen och där ligger pucken någonstans också. Göran Lindbloms hjälm som alltså for av. Det vore en nåd att stilla bedja om att Sverige fick det första målet. Här visar Tishonov passningsvägar. Rättiga. Som tillsammans med Peter Lindmark har varit turneringens bästa målvakt här. Stolt. Finnefläpp. Mot den store Luktov. Stolt jagar efter pucken ut mot Sarihanan. Kasatonov missar. Roland Eriksson är där. Hammarström inne. Det var länge sedan senast i VM-turneringen. Han borde vara spelsugen. Sluktov lämnar till Skvortsov. Svenskarna tar för sig bra i så. Skvortsov igen. Sluktov. Lindmark styr undan. Nytt inpass framför det svenska målet var meningen från Fetisov. Som får pucken på nytt. Svenskarna tar hand om sina respektiva ryska antagonister. Icing på nytt. Icing. Vi har varnat för tidigare matcher mot ryssarna att deras styrka ligger i anfallszon och runt det svenska målet. När ryssarna får grepp om Sverige i anfallszon, då är det jobbigt. Det är enormt tungt att vara svensk hockeyspelare vid de tillfällen. Då gäller det inte att åka och jaga pucken, utan att så snabbt som möjligt få tag i närmaste ryss och hålla i honom. Och få en blockering eller icing, typ av vi såg Hammarström slog i föregående byte. Makarov. Bra jobbat av Lyckner. Norberg. Lyckner igen, väldigt fint. Norberg kan spela bakåt Samuelsson, det var meningen också, men han fick inte tag på pucken riktigt. Går runt istället då. Till Lyckner igen. Näslund är med där också. Lyckner hårt tagen av Babinov. Så det är Krutov som tar för sig, men Östling är fint framme också. Stig Östling. Näslund till Norberg. Makarov. Ett bra svenskt byte. Krutov. Och Tommy Samuelsson. En icing puck tyckte många, inte domarna. Sovjet får börja om.
Seppele. Tommy Samuelsson kommer ut väldigt fint där. Och här lyckas svenskarna med vad de har föresatt sig att stänga av i mittzon. Väldigt bra. Ja, mycket bra. Det är perfekt svensk taktik och genomförande av taktiken så här i inledningen av matchen. Sverige har börjat matchen mycket bra. Roland Eriksson. Rakt i bröstet på 30. Mycket bra chans. Fint uppspel från egen zon. Seppeljev igen. Eldebrink. Tungt att stå emot där. Men Valtin fanns framför buren. Nu kan det bli jobbigt. Hermoshin. Mera skott. Seppeljev. Kapushkin. Shalimov. Ja, nu har vi fastnat i ett skruvstäd. Valtin försöker få ut pucken och lyckas. Tack för det. Det är det rising av det hela. Ja, där hamnar vi i den där hemska situationen igen. Ja, det är liksom inte mycket att göra. Normalt mot andra nationer så kan svenskarna ta tag i pucken och börja spela sig ur egen zon. Men det går inte mot ryssarna eftersom de hela tiden ligger på oerhört tungt och hårt. Så det finns inga annat än blockering och icing som räknas i typ den här situationen som vi ser Sverige drabbas av här. Det är alltså Danne Söderström till slut med hjälp av Mats Valtin fick undan pucken. Men en fin svensk öppning igen, precis som förra gången mot Sovjet. Men optimistiskt, fräckt och framförallt kappladdat spel. Se där på Patrik Sundström till exempel. Och Lasse Molin. Ja, det är härligt att se det här svenska laget. Maltsev. Helander. Nu är det farligt igen. Drotstetski. Pucken ur zon. Helander satsar. Passning mitt i zon. Som Sundström tar undan höga klubbor. Helander till icing på nytt. Ja, svenskarna... Nej, den slog in rysk klubba så att det bara spelar på. Svenskarna byter. Det gör Sovjet spelare också. Eldebrink. Farlig passning som går fram till Roland Eriksson. Roland igen som redan har skapat en hel del. Till exempel det där. Matchens bästa chans. Som Inge Hammarström fick av Roland Eriksson. Här jobbar Inge igen mot Fluktoff, jobbar bra. Fint spelat av Roland Eriksson och ett bra skott också av Inge Hammarström. Men där fanns alltså 30. Ja, det är mycket bra svensk inledning på matchen. Det var Inge Hammarström som skapade den här fina chansen. Efter pass från Roland Eriksson så kommer han inåkande och skjuter ett handledsskott som 30 har besvär med. Sverige har haft nog så vassa målchanser som Sovjet så här långt in i matchen. Och främst då genom just Roland Eriksson. Det är Roland Eriksson och Harald Lyckner som dubblerar. Sverige har ju bara 19 spelare i den här matchen mot att ryssarna då använder 20 spelare. Eftersom Anders Håkansson alltså ligger febersjuk och Bengt-Åke Gustafsson på grund av sin axelskada inte kan spela idag. Han kanske kan vara med mot Kanada på söndag. Men det är också osäkert. Näslund. Vem du? Han heter Tommy Samuelsson. Det är till att vara kall. Och det är skönt när det går hem. Hade det inte gått hem så hade ju hjärtat försvunnit ut någonstans genom halsen. Tommy igen som vi har gjort en utomordentlig insats som ersättare för Thomas Jonsson. Han som så oturligt drabbades av en skada i inledningen av turneringen. Så blir det åka av igen. Eldebrink är väldigt bra med. Offrar sig, tar för sig
och det blir blockerat. En annan sak mot det här sovjetiska laget är ju att svenskarna håller byterna inom 30 sekunders gränsen. Alla byten över 30 sekunder gör att ryssarna blir väldigt, väldigt farliga. Hoppsan. Ja, Makarov som sköt. Skottet stannade på svenska försvarare. Eldebrink igen. Och Roland Eriksson igen. Från Söderström. Roland Eriksson jagar. Petrov. Från Söderström. Bra av Ulf Isaksson som snabbt uppfattade situationen. Och så kommer pucken in i zon ifrån ryska spelare. Inte offside alltså. Ulf Isaksson är där och river och gör det bra. Har Per Vursin på sig. Som en ryggsäck. Det blev för tungt bagage. Roland Eriksson där, Isaksson igen. Det går inte att slappna av en hundradel sekund som ni ser. Då är ryssarna där och hugger omedelbart. Makarov. Nu har vi sånt här långt byte igen. Vilja Lettino. Nu måste svenskarna försöka få byte. Ja, Valtin drar åt sig pucken. Och svenskarna bakom honom åker och byter. Han lägger in pucken i zon och åker själv och byter också. Det ordnade sig alltså. Patrik Sundström. Och där då, Göran Lindblom. Mycket företagsam. Snurrar runt ordentligt med de ryska försvararna. En gång till då. Mycket bra gjort. Göran Lindblom. Ja, fräckt. Kapushkin. Fastnar på Sten. Thomas Sten alltså. Och så en fräck inbrytning av Lars Molin. Som vi hade kallat dumdristig om det inte hade gått som vi gjorde. Thomas Sten, som förresten fick beröm idag av gamle fine tränaren i Sovjetunionen. Han som byggde upp Sovjets ishockey, Tarasov. Han var imponerad av Thomas Sten. Och vi som tyckte att det var lite trött för Thomas. Som har pucken igen där. För Patrik Sundström i meningen. Så stöter Valtin framåt. Får sig själv en stöt i ryggen. Molin. Och Sverige håller ju spelet förvånansvärt väl uppe. Vi dominerar ju här stundtals. Ja, och spelar så taktiskt riktigt som Helander gör här. Spelar pucken iväg till en icing så att vi får byte. Det här gänget hade varit inne i 45 sekunder. Det var läge för byte. Men vilken fin match. Ja, underbar. Perfekt genomförd. Här är det Roland Stolt som får sig en ordentlig tryckare in i sargen. Han är inte särskilt glad över det. Tittar stint på domaren. Klubban gick i tur. Och så lyssnar vi på vad som händer i båset. Alltså Jan-Erik Nilsson, Biffen kallas, som ger instruktioner till Harald Lyckner och Tommy Samuelsson. Två av de tre Färjestadspelare, svenska mästare som ingår i det här laget. Thomas Sten är alltså den tredje. Johan Stolz har bytt till sig en hel klubba. Lindmarks blicksnabb uppfattning får vi se bevis på igen. Snabbt ut ur zon i det fria läge som fanns. Maltsev, nu är det farligt riktigt. Valtin står där som en klippa. Och tar undan pucken två gånger. Danne Söderström. Taktiskt durkdriven. Danne igen. Rivs om kull där. Schubert skakar på skallen. Ingen utvisning. Men det såg ut som en trippel. Roller Stolt. Med Vasiljev på sig. Ingen önskemotståndare precis. Men han masserar Vasiljevs ansikte lite i varje fall. Så tack för hjälpen in i sargen där. Lite gratis massage. Robert dömde alltså inte för det här. Sinne Söderström står och petar lite grann med ryssarna och en av spelarna drar omkull honom, men Robert bedömde det inte som utvisning. Han stod ju verkligen välplacerad. Ja, det är minst man kan säga.
Här smäller det. Tommy Samuelsson ut över plexiglaset och in bland publiken bakom målet. Tommy Samuelsson igen. Bra. Stig Östling. Norberg lugnade upp spelet för ett ögonblick. Har ni sett? Svenskarna kombinerar och Sovjet får inte låna pucken här. Näslund kämpar åt sig pucken igen, har ni sett? Mycket fint. Skvartsov. Nu är det farligt. Shomotov är där. Var är pucken då? Där. Hos Östling. Roland Eriksson. Fluktov. Vill Nordberg ha blockering och får det. Kettisoff är där och gör något oegentligt, tycker Nordberg, som inte är den som hetsar upp sig onödan annan. Det kommer att bli väldigt tungt för framförallt två spelare, och det är Kara Lyckne nummer 22 och Roland Eriksson nummer 12. De spelar vartannat byte i och med att det fattas folk i Sverige, och så länge de orkar så är det inga som helst bekymmer. Då kan vi störa ryssarna som har gjort hittills, men frågan blir vad som händer när de börjar bli trötta i slutet av den här perioden. Det är efter 15-16 minuter, det är då vi får se vad som händer. Men så här långt är det perfekt svensk insats. Kasatonov. Eldebrink. Mycket bra igen. Isaksson. Fetisov. Valtin. Petrov. Och Roland Eriksson som är där och fiskar åt sig pucken och spelar så fint. Till Ulf Isaksson. Krutov blir av med hjälmen. Farande här, barhuvad. Ulf Isaksson. Eldebrink. Och de senaste minuterna har vi till och med fått tid att kombinera lite. Ett byte där som var lite olyckligt kanske. Men Helander och Lindblom hinner in och klarar av Makarovs attack. Lindblom upp och stöter igen. Makarov. Krutov, den barhuvade. Och Göran Lindblom. Till Patrik Sundström. Thomas Sten, snabb, kvick dragning också. Det är ju dribblingskonstnären i det svenska laget. Svarigheten till Makarov. Trångt för Sovjet som inte tar sig in i svensk zon. Det var länge sedan nu. Lindblom igen. Och publiken stort. Vasiljev nu då. Upp till Ising. Och det är en viljeinsats, en kraftinsats, en kämpeinsats av svenskarna som är mäktiga. Ja, mycket imponerande. Ryssarna får alltså inte igång sitt spel, och det beror på att Sverige hela tiden är där och stör. Och inte nog med det, utan när Sverige får tag i pucken utan att vara trängda i egen zon, så håller man pucken fint inom lag och gör genom individuella prestationer problem för ryssarna. Svenskarna är tekniskt sett nästintill vad ryssarnas bästa spelare är. Stolt in för att teka igen.
samtalar lite med Valtin, gör sig ordning mot Vladimir Golikov. Bakåt då och ett jätteskott av Grotstetski. Men Lindmark har ju inte haft särskilt mycket att göra. Applåder inför öppen ridå för Hammarström, Valtin och Stolt. Stolt igen bra till Hammarström. Mera Stolt. Och där framför buren var Hammarström igen. Rostetski. Hammarström drar omkull honom, tyvärr med klubban. Hakning. 2 minuter utvisning, Inge Hammarström. Och så kommer då det obligatoriska utseendet på den utvisade i bild. Den obligatoriska förvåningen. Men visst har Tobet rätt? Ja, visst är det en hakning, men frågan är om det ska bedömas till utvisning. Och i Trostetski, han faller omkull. Men nog tycker jag att vi har sett betydligt mycket värre saker utan att det har blivit utvisning. Ja, det är sant. Det är nog ingen tvekan om att Trostetski hjälpte till lite. Ja, han har nog platsat i Hollywood. Åtminstone Holiday on Ice eller något sånt där. Han får omkull av den beröringen från Hammarströms klubba. Hade han velat hade han säkert kunnat hålla balansen. Det tycker jag man kunde se på reprisen. Låt oss nu hålla tummarna för att vi klarar det här underläget 4-5. Det skulle stärka moralen ytterligare. Ja, vi behöver nog hålla alla tummar som finns i hela Sverige nu. Krutov var ju nära där. Makarov, Petrov i bortre stolpen. Men det finns ju svenskar på isen också. Mats Näslund till exempel. Norberg fightas. Krutov. Lite slarvigt av Makarov. Tommy Samuelsson är där med Kasatonov. Östling drar undan pucken. Fetisov. Och där spelar de ju väldigt bra till Makarov, men bra fram kommer också Östling. Över 1 minut har gått av utvisningstiden. Och ingen stor sovjetisk farlighet ännu. Kasatonov. Makarov skjuter. Petrov. Makarov. Krutov smyger fram på ena sidan. Men det är svensk klubba emellan och det är Lennart Norberg igen. 30 sekunder kvar av utvisningstiden. Näslund får checka, har ni sett? Och Sovjet kommer av sig. Tio sekunder kvar av utvisningstiden. När det inträffar att Valtin sopar undan pucken på nytt. Och Sverige grejer den här utvisningen, det är helt fenomenalt. Mycket imponerande. Sovjet skapade inte en öter laget suverän. Undra på att det är hög stämning här. Sverige gör om bravaden från första matchen. Spelar helt igen med Sovjet. Ja, till och med ett litet övertag kanske. Målchanserna har varit Sveriges. Det han uppfattade av vad fisken sa där att han upptäckt att Lyckner och Roland Eriksson har fått mycket att göra. Ulf Isaksson kommer att gå in som center i nästa byte.
Det är väl riktigt det att avlasta Lyckner och Eriksson, det var det du talade. Ja, han måste göra det för att det blir alldeles för tungt att spela en hel period med varannat byte. Även om både Roland Eriksson och Lyckner är väldigt starka. Men vi är inne i en, hur ska kalla det för, krisperiod ändå. För att det är nu ryssarna brukar vara som starkast i matcherna. Tre sista minuterna av perioden. Svenskarna vill inte bjuda på en millimeter av isyta. Kalimov och Peter Helander har lite gruff för sig, men inga farligheter. Nej, det är ju en väldigt schysst och fin match. Inga som helst problem. Även om Maltsev vill smälla till lite grann i den där situationen så är det lugnt och fint. Jag tror att Maltsev var den som blev mest stilla åtgången mot Kanada senast. Och han kan vara lite grinig. Han var oerhört störd i slutet av den matchen. Och det var Viktor Tishonov också. –0-0. Två och en halv minut kvar av perioden. Ett ledningsmål för Sverige. Det skulle ju vara Munch. Stetski fastnar på Stoltz. Valtin tekniskt fint till Isaksson och där utav Stoltz. Ilja Letvinov, Pervushin. Vi ser att Sovjet har problem, att de är störda av det svenska spelet ordentligt. Går inte alls igång sitt vanliga flyttande spel. Klackspark av Östling. Golikov går omkull. Östling får gott om tid att reda ut situationen. Icing. Icing. Ja, ni ser ju själva hur konfunderade ryssarna är av det svenska spelet. Här åker man nu och snackar hur man skulle ha gjort. Men svenskarna står i vägen. Förstör det ryska speluppbyggnaderna och skapar som sagt för bättre möjligheter under den här perioden än vad ryssarna har orkat med. Sverige spelar ju med ett oerhört självförtroende. Vi har inga problem med tempo. Nej, det ser förvånansvärt bra ut. Klinger där igen. Pucken inte ur som tycker linjemannen. Vad synd det. Men det finns folk som hjälper Lindmark där fram. Östling igen till exempel. Skottet tar Lindmark sedan. Det kommer från Drottstedtski. Näslund. Norberg. Mera Norberg. Farligt. Norberg höll på att ta åt sig pucken igen från Kasatonov och sen på Shumotov. Och det är svensk puck. Lennart Norberg lägger ner ett jättejobb. Det är Näslund som kan sätta fart. Petisov. Och den ryske spelaren vet om att det är match numera. Ser hur aggressiva svenskarna är. Kliver inte undan en millimeter, snarare tvärtom. Talar om vem som ska bestämma i matchen. Ja, känslorna går höga i bägge båsen kan vi tänka oss. Näslund ville ha en utvisning där på en rysk spelare, kan jag tänka mig, och uttryckte det i
ganska milda ordalag. Vasiljev. Allt tyder på att perioden slutar 0-0. Intressant. Och det gör det. Ordförrådet i ishockeybås brukar inte vara speciellt stora, utan det blir de gamla vanliga orden. Ja, det är inte mycket mer att fordra av ishockeyspelarna. De kan inte gärna sitta med akademins ordlista där när de ska uttala sig. Och de kommer in ganska tröttkörda när de har varit ute och kört sina 30-40 sekunder. Men vilken fin period. Ja, om man tror att ordförrådet brett så är i alla fall spelskickligheten oerhört stor och bred. Jag är mycket imponerad av det svenska lagets insats i den här perioden. Det är helt fenomenalt hur man har kunnat störa det svenska det sovjetiska uppbyggnaden i sin egen zon. Man har helt enkelt skurit av mittzon och man har alltså skapat de flesta farligheterna. Flera farligheter framför ryska buren än vad ryssarna har gjort framför det svenska. Mycket, mycket bra period. Att kraven från Tichonov känns som en börda för de ryska spelarna. Och det är det som gör att nerverna kommer på ryssarna. De börjar köra individuellt och kan alltså drabbas av någon sorts förlamning, kan vi enkelt uttrycka det som. Alltså det var ungefär vad som hände mot Kanada alltså. Men här presterar Makarov och Krutov ett styck chans. Men Stig Östling är där och bryter. Tommy Samuelsson. Östling igen. Näslund. Fick svårt med den pucken som kom lite snett och vint. Samuelsson väldigt skickligt. Och det var ju alldeles väldigt vad iskall han var där. Men det kan man förstås vara där han befinner sig. Krutov. Är Östling med? Jo då. Och i vägen. Men det var nära. Det är en viktig inledning för Sverige där. Vi måste komma direkt in i den här matchen. Det kan vi göra nu. Ja, det är otroligt tråkigt det där. Näslund gör allting rätt och ska bara leverera över klubban. Och då är lämnar över pucken till Söderström och då är Kassatonovs klubba emellan. Vilken svensk möjlighet, oj oj oj. Gott humör ändå såg ni på Valtin trots missen här. Kassatonov kommer igen mellan precis i sista ögonblicket. Ja, närmare går inte att komma. Titta på Näslund. Han ska bara lägga över pucken till Söderström som står helt fri där. Men Kassatonov gör ju en bra insats för ryssarna. Första målet i matchen låter alltså vänta på sig. Sovjets bästa skott hittills i matchen. Kapushkin. Ja, det här är ju inga problem för Peter Lindmark. Han står här lugnt och bara tar pucken helt enkelt. Och för första gången ikväll stiger hejaropen för vår målvakt mot Skandinaviens tak. Eldebrink. Shalimov. Nej. Shalimov. 1-0 till Sovjet efter 1 minut och 44 sekunder. Ja, det var ett fenomenalt uppspel från ryssarna. Det startade redan från egen zon. Och här ser ni Shalimovs skott som Peter Lindmark inte kan rädda. Ser hur han vänder upp här Shepeljev och spelar fram Shalimov. Men då har ryssarna alltså förflyttat spelet från egen zon och hela vägen upp tills Shalimov kan avsluta med det här skottet. Och det första målet blev alltså sovjetiskt. Patrik Sundström. Tänk om vi kunde få lite tumme med Fortuna. Där! Mål! Oj, oj, oj.
Nej, vi har ingen tur. Otroligt. Vi skapar ju chanserna, möjligheterna. Två svenskar är helt fri med Tretjak. Alldeles ensam stod Molin först. Titta här. Han står helt ensam med målvakten Tretjak. Och drar, lurar honom men inte får in pucken. Och sen har ni Hellander som får en jättechans. Och lyfter pucken över. Ja, det har varit 3-4 solklara svenska chanser i början av den här perioden. Ändå leder Sovjet inför 11 009 åskådare med 1-0. Och med en liten gnutta flax så kunde det ha varit svensk ledning istället. Och tur måste vi ha för att klara av Sovjet. Tillsammans med vilja, skicklighet och starka insatser så behövs den där turen i avgörande minut. Luktov. Lindmark dämpar puckens framfart och får tag på den innan den snurrar in över mållinjen. Ja, återigen en bra rysk möjlighet. Det är Luktov, han står långt ute men Peter Lindmark hinner med och kan rädda pucken. Ja, problemet som ni säkert förstår där hemma nu, det är att Sverige måste ju helt enkelt upp och försöka anfalla, ligga på ryssarna. Vilket skapar passningsvägar och kontringstillfällen för ryssarna. Vi alltså måste ytterligare högre upp än vad vi var under den första perioden. Och risken då är då att de svenska spelarna går bort sig. Hinner inte fram helt enkelt med vår andra man. Sverige är på jakt alltså efter kvittering. Vill att börja med. Makarov, Vasiljevs larvar. Makarov, Nureberg, Krutov, Makarov, Likstrande skott. Makarov igen, Krutov, 2-0, 3 minuter, 24 sekunder. Sovjet tar vara på sina målchanser. Ja, vi kan väl säga att Sovjet har haft 3 målchanser i den här perioden. Efter 3-24 år har gjort mål på 2 utav de 3. Det är effektivitet. Krutov är det alltså. Ser vi vilken bestämdhet han sätter in pucken i målet. Det är Makarov som vänder upp och kan passa till Krutov som direkt slår in pucken. Sverige har ju haft minst lika många helt klara målchanser, men dessvärre så har vi inte fått in puckrackan bakom Tretjak. Nej, och det är ju det som är så tråkigt. Det är för att har vi gjort mål på våra chanser har ryssarna blivit ännu mer nervösa. Nu är vi i den sitsen att ryska spelarna vågar göra det här lilla extra. De vet att en miss, okej, 2-1. Men läget för 3-0 gör att de kan våga göra en extra grej. Och matchen kommer att öppna sig betydligt i fortsättningen, den saken är helt klar. Det här var naturligtvis vad vi innerst inne satt och fruktade. Det som inte fick hända. Men som frapperande ofta händer just mot Sovjetunionen. Vi svårt att få kontroll på pucken. Det är Sovjet som styr och ställer. Titta på Maltsev här. Men då är det blåst för offside. Han kom i ett jätteläge bakom de svenska backarna. Men passningen gick inte riktigt som den skulle. Vi satt och tittade på siffror innan den här matchen. Sverige var ju det läget att för att ta guld skulle vi vinna med 4 måls marginal. Och då konstaterade vi att vi har gjort 4 mål mot Sovjet vid bara 6 tillfällen. Under hela utbytet vi har haft med dem i OS och VM-sammanhang. Och inte vid något tillfälle mer än 1977 i Wien som vi såg tidigare så har vi vunnit med 4 måls marginal.
I övrigt har de där gångna när vi gjort fyra mål har det hänt att vi till och med har förlorat med 13-4 till exempel. Så det var ju närmast omöjlig uppgift vi stod inför. Men fortfarande så lägger svenskarna ner stor kämpaglöd för att komma in i matchen på nytt. Vi har ju varit där hela tiden. Det var lite snöpligt det där. 1-0 och 2-0. Alldeles upp på alla de fina svenska chanserna. Patrik Sundström, en chans till. Och Patrik fortsätter att imponera. Han var ju väldigt bra i pausen till och med. Ja, han var fin när han var 10 år. Ja. Han är fin nu också i och för sig. Strålande. Rostetski och Maltsev. Och så pucken till Golikov. Oj, oj, oj. Slarvar Lindblom när han försöker hitta Hammarström. Slarvar man det allra minsta så är de där och norpar pucken. Sovjet. Ja. Se här. 3-0. Det går inte att slappna av en hundradel sekund. Nej, men å andra sidan så måste Sverige upp. Och här var det att Sverige försöker gå upp med två man och försäkra ryssarna. För vi måste ju göra mål. Och då kommer de här långa uppspelen. Vilket alltså ryssarna är fenomenalt skickliga på. Och återigen då, titta här hur man avslutar ett sånt här snabbt anfall. Inga tveksamheter utan pang på rödbetan bara. Och den röda spelaren är alltså Skvortsov den här gången som efter 6 minuter 11 sekunder i den andra perioden klipper in 3-0. Fin passning av Fetisov. Förstås. Ja, avslutningarna är det skillnad på. Ja, det är ju det som det skillnaden är helt enkelt. Sverige har ju spelat nog så bra tycker jag som ryssarna har gjort, men det är avslutningarna. Vi skulle ha fått första mål, vilket har gjort att vi har fått ännu mer självförtroende, fått ännu mer is att åka på och kunna ha gjort en helt annan målmässig insats än vad det ser ut att bli idag. Svårt att ta fram igen, men Lindmark lägger rabarber på pucken, eller åtminstone handsken på den. Och nu givetvis känner ju svenskarna en enorm trötthet. Det är en viss vanmakt naturligtvis börjar sprida sig. Ja, det är otacksamt också som laget har gjort så en enormt fin insats. Och så helt plötsligt så efter 6 minuter och den andra perioden så är det 3 mål. Ja, en kuslig effektivitet närmast ifrån Sovjets sida. Mästerlig kan man också kalla den. För det här är ju mästarna vi ser. Ja, det är ju ingen tvekan om det. Vi har ju haft dem som favoriter ända från VM börja. Och vi har ju tyckt att laget har kommit så väl förberedd som det möjligtvis går att göra. Jag tror inte att ett landslag kan komma mer förberedd än vad ryssarna har gjort inför det här VM. Missen i Lake Placid har betytt att nu måste helt enkelt VM-guldet räddas till Sverige. Till Sovjet. Och mycket tyder på att det är de två bästa lagen vi ser för silvermedaljen bör bli Sveriges. Jag kan inte tänka mig att det tjeckiska lag vi har sett här i VM kan störa ryssarna finaldagen även om ryssarna redan har guldet säkrat då. Men det är liksom inte Sovjets stil att lägga av. De vill vinna alla matcher. Bara Lyckner i närvin. Som har dubblerat alltså som center. Stora delar av matchen. Han och Roland Eriksson. Och gjort det väldigt, väldigt bra. Svenskarna, det får vi inte glömma. Nu i motgången stund här. Har gjort en jättefin match. Och för andra gången i rad alltså klarat 0-0. Med mer smak i den första perioden. Men nu är det mycket Sovjet att ta. Kombination av att de har skaffat sig självförtroende, hämtat ny styrka, medan svenskarna har tappat självförtroende och styrka i motsvarande grad. Sådan är ju idrottens psykologi. Krutov, låst av Valtin, kom ingenstans. Roland Eriksson leker lite och spelar elegant till Söderström. Vilja Letinov. Petrov, Makarov kommer överallt nu och snappar åt sig puckar.
Och Makarov drar sig fram och skjuter. Ja. Det där är en härlig spelare att se. Kom från Traktor Chelyabinsk till CSKA. Gjorde VM-debut i Prag 78 och gjorde mål då i första bytet mot Västtyskland. Det var en VM-debut det av Makarov. Världsmästare både i Prag och i Moskva och skyttekung i både klubblaget och i landslaget. En härlig spelare. Ja, mycket. Teknisk i princip fulländad. Bara 23 år. Han kan vara med många år än nu. Och ta många fler medaljer. Ja, det beror ju på hans inställning till idrotten, men jag misstänker att vi får se honom i många VM- och OS-turneringar även i fortsättning. Kalimov. Svensken i Elfucken i svensk ego. Lars Molin. Men sovjetspelare dyker upp överallt. Som där till exempel. Chepeljev. Och där är Chalimov. Och nu jobbar Sverige uppförsbacke i motvind. Ryssarna fladdrar omkring och gör allt rätt helt plötsligt. Tänk vad mycket det betyder med ett eller ett par. Ja, det gör det. Det är ju det att varje spelare vågar lite extra. Och även då att den här farbrorn inte behöver skälla som man gör på den här bilden. Det behöver du inte göra nu, Tishno. Det är lugnt. Men han har bara den växeln. Ja, det är tydligt det. Här är det mera stillsamt numera av förklarliga skäl. Samtidigt man måste beundra de ryska spelarna. Man kommer aldrig ifrån det. Vilken skicklighet de besitter i teknik, i skridskoåkning och i speluppfattning. Och så då i avslutningen. Ja, dessutom avslutningarna. Det har varit tre blixtsnabba skott som har resulterat. Chalimov efter 1.44, Krutov och Stortsov. På drygt 6 minuter så satt 3 puckar bakom Peter Lindmark. Och Peter Lindmark har ju inte gjort några misstag. Honom kan vi inte skylla något på. Nej, jag tror inte vi ska skylla på någon av de svenska spelarna. Jag tycker Sverige trots allt står 0-3, men jag är mycket, mycket nöjd med svenskarnas insats. Det är det här förärliga 1-0-målet som förlöser ryssarna. Att de vågar spela som de gör just för tillfället. Det är det som avgör alltihop. Ja, det var några våldsamma chanser Sverige hade. Det var Lindmark fint med. Han var ensam med 3 ryssar faktiskt helt plötsligt. Efter lite slarv av backparet Eldebrink Valtin. Man kan inte glömma de där målchanserna som Sverige hade. Med Molin och med Näslund och Söderström och Helander och allt vad det var. Det var ju bud på mål stup i 1. Det ville sig alltså inte. Vi får försöka glömma det och komma tillbaka. Ja, Sovjet kommer tillbaka i ett kör. Maltsev nu framspelad av Drozdetski gör 4-0 när vi har spelat nästan halva matchen. 9.56 av den andra perioden. Ja, det är bara att bocka och buga för uppvisningen. Titta här hur Maltsev klipper till på klubbansidan hos Lindmark. Och det är inte mycket att göra åt. Snabbt igen. Reptilsnabbt. Kvickt. Välplacerat. Effektivt. Ryska särmärken. Så var det 4-0. Och det var Sverige som skulle haft det. Om guldmedaljerna skulle gått åt vårt håll. Men nu kan nog Tishona får kompani lägga fram väskan och packa ner guldmedaljerna. Nära igen där. Ja, jag misstänker att ni ser mönstret. Det är alltså, det här var 4:e eller 5:e gången som ryssarna kommer i de här snabba kontringarna. Och svenskarna kunde alltså i första perioden stoppa det här genom att vi behövde bara gå fram med en spelare och skära av och markera ut de här långa passningarna. Men i och med att ryssarna har fått mål nu så måste Sverige åka upp. Och då skapade det utrymme för ryssarna. Ilja Letinov.
så tar svenskarna pucken ifrån varandra. Norberg skapar lite lugn och ro. Icing puck. Närbild av Per Roshi. Som inte heter Per i förnamn, utan hela efternamnet är alltså Per Roshi. Tishonov blir bekant som mannen som aldrig blir nöjd. Kasatonov. Molin. Sten. Molin igen. Petrov. Veteranen i det sovjetiska laget tillsammans med Vasiljev. Vladimir Petrov. Debuterade i landslaget 1968. Att med en stund. Och vunnit skytteligor och VM-guld. Så det står härliga till. Peter Lindmark. Mycket fin räddning av Peter. Ser här hur han hänger upp klockhandsken och fångar den fint. Fetisov var det som sköt. För spiken så ropade ut att internationella olympiska kommitténs president från Louis Samaranch finns på läktarplats. Han hälsades välkommen. Eriksson smeker iväg pucken med sin fina teknik. Kapustin och så är det, oj, vilket mål. Shepeljev framspelad av Kapustin. Och snyggare än så där blir det väl inte? Ja, det har inte sett än. Det kan bli mera dessvärre. Men titta på det här målet. Hur Shepeljev efter att fått passning från Kapustin suger tag i pucken av tjoff, säger det bara, så sitter den i nät. Inte ens Peter Lindmark kunde reagera. Nej, en sån sak bara. 5-0 är det. Det gick fort. 11 minuter och 45 sekunder i den andra perioden. Det stod 0-0 efter den första. Kasta inte ut tvn genom fönstret. Utan tänk istället så här. Att Sverige har gjort en jättefin insats hela turneringen. Och kan ta silvermedaljer, kommer kanske att göra det. Och vi möter alltså världens bästa ishockeylandslag. En del säger att det kanske är det bästa. Ja, jag är utav den uppfattningen att det här är det bästa lag som ryssarna har haft någonsin. Och då är det världens bästa lag. Ja, jag misstänker det, för att så här väl förberedda har jag aldrig sett ett ryskt lag. Och så här väl preparerade i både psykiskt och fysiskt har de aldrig varit tidigare. Hur bar sig Kanada åt egentligen, kan man fråga sig, när de spelade 4-4? Ja, eller hur bar sig ryssarna åt? Ligger mycket i det. Det är sant. Det var de som spelade med huvudet under armen stora delar av den matchen också. Men Kanada tvingade dem till det genom sin vilja och sin styrka. Stolpskott av Vilja Letinov. Och när man tittar här åt vänster helt plötsligt så märker man att man nästan har nackspärr åt höger. Det var länge sedan vi tittade åt det där hållet, men vi behöver inte göra det länge, för det var en icing puck som kom glidande. Vi kan återgå till höger tittande. Ja, ni ser det här. Ur, var det Prevorsen som kom in? Vilja Letinov. Vilja Letinov var det, ja, som skjuter i stolpen. Och ut. Och Lindmark ser för första gången bakom masken något lite uppgiven ut. Inte ens han hinner med i svängarna alltså. Nej, han kan inte göra mycket åt det här.
Nej, det har ju varit perfekta mål. Ja. Det har ju bara visslat till. Rakt igenom varenda mål är helt otagbara för hans del. Här är vi i ursion igen och får till en icing-puck på nytt. Icing. Vilken mäktig styrkedemonstration av detta sovjetiska lag i den andra perioden. Ja, det är ju lätt för er där hemma nu att bli väldigt besviken och nästan förbannad på det, på svenskarna. Men bli inte det. Grabbarna har gjort en otrolig insats. Och vi ska minnas de positiva stunderna som killarna har gjort. De möter alltså en motståndare som är oerhört skicklig, oerhört stark. Och vi ska veta att killarna verkligen vill vinna och vill kämpa så mycket som möjligt. Men det är tungt just nu. Det är otroligt tungt. Ja, du vet hur det känns. Ja, jag vet verkligen hur det känns. Hur meningslöst det är att gå ut på varje byte och göra sitt bästa. Och ändå vet man när jag tappar pucken så är det nästan mål direkt. Patrik Sundström, juniorvärldsmästaren. Som inte blir seniorvärldsmästare den här gången. Men han har talanger som gör att han kanske kan bli det i framtiden. Fast å andra sidan så är väl NHL där och norpar honom också. Jag ska försöka behålla honom så länge det går. Här ser ni Peter Hellander och Slutkov i inbördes beundran. Handgriplig beundran skulle jag vilja kalla det. Det är de två största killarna i respektive lag. Tapper svensk hejaklack. Och det tycker jag är väldigt fint. Det är så publiken ska uppträda. Hjälpa sitt eget lag när det går emot. Det är lätt att hjälpa till när det är framgångar. Men det behövs som allra bäst när man har det som tyngd. Hur gick det där då? Det måste ha gjort ont. Jag tror han slog huvudet rakt in i sargen Samuelsson. Han får pucken tillbaka där. Lever åka ut och byta så fort som möjligt. Och han kommer här på väg mot avbytarbås. Hamnade väldigt olyckligt mot sargen. Jag tror inte det var så farligt. Det är väl en kraftig smäll tillsammans med trötthet som gör att det uppstår lite smärta. Men jag tror inte det är så farligt med Tommy. Nej, det är ont omedelbart, men vi ser redan nu att han skakar av sig den värsta olusten. Han är säkert tillbaka på isen snart. Det var länge sedan, men nu är vi där i den sovjetiska försvarszonen. Vi var ju där riktigt ordentligt i början på den andra perioden. Och ja, vi pratar inte mer om den saken. Om man fick veva tillbaka händelsen och så få in den där pucken bakom Tretja i början. Ja, eller sudda ut deras 1-0-mål. Ja. Men det går inte. Inte ens med tv-teknikens hjälp. Det mesta går ju annars som jag har märkt med repriser både hit och dit och fram och tillbaka. Men det som händer nere på isen, det kommer vi fortfarande inte åt att förändra. Och det är ju skönt. Trots allt. Kapustin, ett par dragningar och så en passning till Bilja Letinov, en flygande fläng och applåder från publiken och det är de värda. Ryssarna brukar ju bli lekfulla när de har kommit i den här situationen och det brukar ofta göra att motståndarlagen får komma upp och reducera. Och det är det jag hoppas på nu, att Sverige ska få en reducering, för det är laget väl värt. Det är min grabbar. Stämningen i det svenska avbytarbåset är, som ni märker, inte helt deppad. Samson tillbaka på isen. Stig Östling
Och sen snabb sovjetisk kontring. Golikov missade passningen. Får en ny chans här. Ja. Och nu försöker de, som du säger, leka lite extra. Den där extra passningen från Maltsev var ett bevis på det. Här kommer mera. Mera Maltsev. Och mera dragningar. Mera passningar. Och skott från Rostetski. Och Lindmark är ute och skär av. Men det här är ju ganska ljuvligt att se. Ja, visst är det. Vilket liv. I och för sig, men det är ju tråkigt att Sverige ska drabbas av det här. Jo, men vi får väl se det här som en ishockeyuppvisning numera. Vi får nog göra det. Vi får nog göra det. Det var 25 Golikov som sätter in pucken här i nätet. Lite hjälp får han av Peter Lindmark som inte får tag i pucken, utan slår den först med sin plockhandske och sedan med sin klubbhandske. Där slår han upp den i nättaket. Det var en härlig uppvisning dessförinnan av Drozdetski och Maltsev. Vilka passningar, vilka dragningar. Och så satt pucken där igen. 6-0 nu alltså. Efter 15:47. Och samtliga sex mål har Sovjet producerat i denna den andra perioden. En bedövande effektivitet. Ja, det är ju inte längre att ryssarna kör individuellt som de gjorde i den första perioden, utan nu får laget tid att spela pucken och leka och brodera. Han skäller inte på någon. Han ser lite... Ska han börja skratta, tror jag. Nej, det tror jag inte vi får uppleva. Det hela tiden. Det är ett säkert spel i alla fall. Sex noll alltså. Lasse Molin. Spridda applåder. Det var skott på mål och det var en riktigt bra farlighet. Skvartsov då. Sluktov, den stora och väldige. Det var också skott på mål. Svensk kontring kanske. Nej. Sluktov, Skvartsov. Näslund. Väldigt öppet spel just nu. Vänskapligt. Och det går mycket lugnt och fint tillväga som ni ser. Lite av uppvisningsmatch har det blivit, som sagt var, av det hela. Makarov har Krutov med sig. Det brukar han ha. Och det var ju en underbar dragning och passning, men Krutov kom för snabbt fram. Åkte förbi pucken, så att säga. Krutov och Makarov igen. Näslund. Men pucken sitter inte på klubban som den ska vid passningsögonblicken. Norberg arbetar ändå till sig pucken och Lyckner skjuter. Det var ett tag sedan det var en avblåsning, men där kommer den när pucken far ut över sargen. Ja, nu är det som sagt var vänskapligt sinnat. Ja, det blir det. Vad ska svenskarna göra? Det går ju inte att komma in i den här matchen längre. Det är ju bara att konstatera. Det gäller att få tiden att gå helt enkelt för Sverige. Att det inte blir allt för mycket baklängesmål. Och helst ett reduceringsmål. 6-0. 2 minuter kvar att spela av period. Just precis. Nu. Och pucken ut över sargen. Tittar vi på ryssarna så är väl det här första perioden där samtliga fyra kedjor på en gång har fungerat bra. Tidigare i matcherna som laget har lirat så har en eller högst två femmor fungerat. Men i den här perioden som vi har sett nu så är det alla fyra femmorna som har spelat bra och är med i målprotokollet. Ja, det är väldigt ofint av dem att dra igång alla fyra. Jag tycker när VM går i Sverige dessutom. Ja. Det kan vara Sverige som lite gästvänligt också då, förstås.
och försöker hitta på alla möjliga sorters ursäkter här om det nu behövs. Tommy Samuelsson. Spelar lite biljard. Visar prov på god kunskap i den sporten också. En minut återstår av Roland Stolt. Och där då? Nej då. Sovjetisk kontring istället. Och då skjuter Shalimov. Och pucken studsade just framför Lindmark. Näslund. Som nu kan dra upp tempot ordentligt. Kasatonov. Och passningarna sitter där de ska. Golikov. Shalimov. Trångt. Och Helander gjorde det trängre ändå. Svart period för svensk del. Ja, det är inte mycket annat än att konstatera att ryssarna fick det här 1-0 målet efter 1 minut och 44 sekunder. Det viktiga målet alltså. Det är målet som gjorde att nervtrådarna hamnade på rätt ställe hos de ryska spelarna. Och därmed är i stort sett matchen klar. Sverige skapade många fina möjligheter, men tyvärr så utnyttjar inte vi våra chanser lika bra som ryssarna har gjort. Ja, det var det som avgjorde i början av andra perioden. Absolut. Det är ju det att ska man få ryssarna att bli ännu mer osäkra så måste man göra inledningsmålet. Sverige har ju fina målvakter som har varit med i det här All-Star-team-gängen från VM. Jag tänker då på Klimpen Häggroth, Kjell Svensson, Kurt Larsson och Göran Högostan. Honken Holmqvist får inte glömma. Nej, inte honom heller. Vi har en god målvaktstradition i Sverige. Beror det som Bengt Åker förmodade på grundutbildningen? Ja, mycket av den. Plus att vi då i svensk massmedia skriver upp målvakterna. Och det gör ju att nästa generation finner det intressant och stimulerande att satsa för att bli målvakt. Sovjet har ju haft väldiga problem istället. De har egentligen bara 30. Ja, nu har vi inte sett Myrsken och det är en mycket kapabel och skicklig målvakt. Och jag måste säga idag igen att jag inte förstår Tishonovs sätt att låta 30 fortsätta här nu när han har möjlighet att ställa in Myrsken och få lite erfarenhet. Man litar bara på 30 i det sovjetiska läget. Jo, men antar att 30 nu halkar på ett bananskal i någon dag innan VM startar, då har man ingen målvakt i det. Här halkade 7-0 in. Inte på ett bananskal, men via Reino Sundbergs plockhandske. Det var ju en ytterligt olycklig start för honom att hamna helt ensam med Krutov efter bara 30 sekunder. Ja, det är otur för Reino. Han har pucken i handsken men orkar inte hålla i den utan den rullar retfullt in över linjen. Men titta här hur fri Krutov får vara i den svenska zonen. Det är ingen markering alls. En tråkig start för Sverige, för Reino Sundberg i den här tredje och sista perioden. 7-0. Hastigt och olustigt får jag säga. Var det kul ram med dig? Nej, jag tog aldrig med den. Jag hade hopp om att slippa använda den. Ja, vi får försöka hålla ordning på det här ändå. Sekretariatet håller just på att räkna upp mål nummer 7. Och de hjälper oss naturligtvis också att hålla ordning på mål. Jag vet, i någon fotbollsmatch här i Göteborg för många år sedan så blev det våldsamt mycket mål. Men det var grusplan man spelade på och domaren stoppade ner en sten i fickan för varje mål. Så höll han ordning på det. Vi har lite modernare medel numera att tillgå. 4-13. Är det värsta vi har råkat ut för i VM eller OS-sammanhang. Om vi nu ska måla FN på dörren. Eller på väggen.
men vi ska inte måla överhuvudtaget någonting, utan vi tittar vidare och hoppas naturligtvis fortfarande på att Sverige ska komma igen. Vi hoppas att Sverige målar. Precis. 8-0. Drostetski. Och nu ser ni återigen att svenskarna inte orkar markera i skjutsektorn, utan Drostetski kan skära in i mitten av den svenska zonen och via ett handledsskott på plockansidan hos Reino göra 8-0. Ser här igen hur han bräker sig in och att det inte finns någon markering. Ni kanske reagerar på att jag säger att det inte finns någon markering. Ni ser en kille där, men det där är inte markering i ishockey, att vara en meter ifrån. Utan man måste vara precis tätt in till motspelaren. Jag talade förut om Makarov som gjorde VM-debut genom att göra mål i första bytet. Jag undrar hur Reino Sundberg känner sig nu. Han har alltså gjort VM-debut i den tredje perioden mot Sovjet. Och efter 2 minuter och 8 sekunder och efter 2 skott mot sig så har han fått släppa bägge. Ja, en otacksam debut naturligtvis. Fruktansvärt. Det är som du säger att det mesta beror ju på att det svenska försvaret har släppt till så väldigt. Det här var ju mitt i skottsektorn som Drottescu fick skjuta till och tidigare var Krutoff helt fri. Peter Lindmark. Ja, de där anteckningarna tror jag inte är speciellt muntra att se för tillfället. Jag misstänker att det är annat skott mot mål och insläppt och gjort en mål. Och de insläppta tar alldeles för stor plats på den där anteckningstavlan nu. 0-8. Det måste jag säga, efter den första perioden så trodde man ju inte alls på något sånt här. Men det är på det viset att när Sovjet får igång sitt spel, då får de igång det på riktigt allvar. Reino Sundberg får applåder från läktarplats. Går ut och klarar den plocken. Det är som den där berömda liknelsen med ketchupflaskan. Men passar ju bra med de här röda sovjetiska spelarna. Och så skjuter Söderström och Tretiakki i vägen. Och det är stolpskott på andra sidan av Kluktoff. Det kommer att hända mycket den här perioden. Det är helt tydligt det. Upp till icing. Icing. Kan ni se in i stolpskottet? Och, ni märker också hur fint ryssarna broderar sig fram. Det är snabba passningar och de åker i lägen och får de här ytorna som de behöver ha för att göra det här passningsspelet. Babinov. Inte den största tekniken i det sovjetiska laget. Istället den kanske bästa tacklingsspelaren. Ryska backarna, det är ju skillnaden tycker jag på det här laget och tidigare lag. Kasatonov och Fetisov, första backparet, är ju underbart skickliga. Bra skridskåkare, bra tekniker. Och Fetisov använder ryssarna som lite av en polis. Han är lite av en bråkstake. Vilja Letinov, nummer 14, 5 per vårsin, samma sak. Men de är fysiskt kanske lite starkare än det första backparet. Och sen då har vi stålmannen själv, Vasiljev, med Babinov som är ett otroligt stabilt backpar. Så backarna tycker jag är skillnaden mellan det här laget och kanske tidigare ryska upplaget. Ska man titta på den sovjetiska taktiska uppläggningen så baserar ju sig den just på att de ska ha starka backar, för att de går inte tillbaka med sina forward som de andra lagen gör. Nej, de behöver inte det eftersom deras backar då fixar brytningarna i egen zon och är med sen i speluppbyggnaden. Då kan det stå en eller två forward som väntar i mittzon. Det är det som ger Sovjet det blixtsnabba övertaget. Så fort de får tag på pucken så har de folk att anfalla med. Högre upp på banan än något annat lag. En annan noterbar sak är ju att vi har, när det har gått 5 minuter av den tredje perioden, endast en enda utvisning. Det bevisar att det har varit en väldigt schysst och fin match. Inga dumheter, inga onödiga slag och inga onödiga bråk. Det innebär att bägge lagen är på marsch upp i det där som heter Fair Play Cup, om det nu är intressant. Och det är Sverige som ligger bäst till där faktiskt.
Så att det är möjligt att vi kan ta en liten pyrrusseger så att säga där. Förlora med 8-0 eller vad det kan bli mot Sovjet, men ta hem Fair Play Cup så att inte få fler utvisningar i matchen. En tröst för Tigerhjärtat. Ja, kanadensarna vill ju inte ha den gärna. Så de har ju gjort allt för att slippa den. Framförallt gjorde de det i eftermiddagens match. Det var bara det att Kaisla inte visade ut dem. Men jag tror inte att de ska behöva stå där med näsan och få den där kuppen. Roland Eriksson. Välts överända. Fint svenskt tillfälle. Roland kommer där igen. Men ni märker att det inte är med samma enorma vilja och gnistrande intensitet som svenskarna ger sig in i närkamperna. De åker mest omkring och markerar sin närvaro istället för att markera sovjetiska spelare. Och även de sovjetiska spelarna har ju slagit av på tempot ganska ordentligt. Och det är ju inte att undra på. Siffertavlan visar 0-8. Och det inbjuder ju inte till kraft och kämpatag precis. Patrik Sundström åker dit och tar åt sig pucken. Klackspark sedan av Peter Helander. Men det blir Maltsev som tar pucken. Gör den där fina vändningen och så skjuter Golikov och så är det 9-0. Med risk i skottsektorn igen. Ja, jag tänkte ju säga det. Med risk att bli tjatig så har ni samma situation igen. Vi behöver bara sända ett mål repris för de andra är ju likadana. Här är alltså Golikov. Golikov som klappar till från skjutsektorn och även om Reino Sundberg är på pucken så hamnar den i nät till slut. Ja, det är precis just där som man inte får stå omarkerad och skjuta. Nej, och det är lätt att säga. Det är svårare när man är på banan och killarna ska just markera där. Och killarna vet om det här men orkar helt enkelt inte hinna dit. Lennart Norberg har gett upp, det kanske ni har märkt. Inte med den här perioden. Jag kan tänka mig att han har fått känning av sina ljumskar. Lennart har ofta besvär med ljumskarna och han har haft känning även under den här turneringen. Och när då matchen är körd så är det bättre att han får vila till Kanada-matchen. Kanada-matchen kan ju vara viktig. Om det nu skulle vara på det viset att tjeckerna får för sig att de ska ta poäng av det här fantastiska sovjetiska laget. Ja, allt kan ju hända i sportvärlden men med det här tjeckiska laget har jag svårt att tänka mig att de ska kunna rubba ryssarna. Lyckner försöker sätta skott. Svartsov och Mats Näslund. Trillar iväg. Näslund, skottförsök. Har tagit karaktären av
träningsmatch. Där bägge lagen ganska försiktigt åker omkring utan att irritera varandra allt för mycket. Makarov. Uppvisning på nytt och nu är det tvåsiffrigt. Vilja Lettinov 10-0. Och det är bara att ge sig på nåd och onåd. Ja, ni ser återigen, det är i skjutsektorn som det händer en gång till. Vilja Lettinov, backen som följer upp anfallet. Och kan efter passning från Petrov göra 10-0. Det ser ut att sluta med katastrof, det hela. Den största förlusten någonsin i så här kvalificerade sammanhang. Det är bäst man sätter sig och tittar i ishockeyboken här. Och kollar om vi i inofficiella sammanhang har förlorat med större siffror. Jo, jag har varit med och förlorat med svenska landslaget med 10-0 i en match innan VM i Prag, tror jag det var. Du har varit med om det mesta, har jag kommit underfund med. Ja. Vi skulle aldrig haft det i landslaget, det förstår jag. Ja, precis. Alla konstiga förluster kommer när du har varit med. Skämt åsido, vi ska titta här. Jag drar igenom lite resultat. Ja, det förefaller som du har rätt att 0-10 är det kraftigaste någonsin. I Göteborg 1978, 13 april. Det är någon fredag också, jag tror det. Fredagen den 13 i så fall. Ja, det här är en fredag. Men inte den 13, den 24 har vi. Men 0-10 har vi lika fullt. Maltsev är där. Rokstetski också. Mest är det Maltsev. Har ni sett vilken fin passning igen till Golikov? Ja, de är sköna att se. De sovjetiska ishockeyspelarna. En sån flykt, en sån elegans. En sån säkerhet. Parar då med styrkan. Målmedvetenheten. Med betoning på mål då. Det här är väl ganska elegant, tycker ni inte? Oj. 11-0. Ja, vilket spel. Maltsev var det som sköt i ribban och sen tror jag pucken tog i baken på någon och rullade in. Jag tror den tar den på en svensk spelare i baken. Ser man alltså hur han skär in här, skjuter i ribban underkant. Sen studsar den på ett svenskt ben och in i mål. Första svenska målet i matchen får vi trösta oss med. Men allting som jag säger nu är dålig tröst. Här sitter Lennart Norberg. Har hamnat utanför matchen i den här perioden och han är nog lika glad för det. Ja, det här spelet skulle de kunna åka runt med i folkparkerna, för det här är en njutning. Det är en ren uppvisning. 11-0. Och det var 0-0 efter en period och Sverige var med ordentligt dessutom. Och stackars Sundberg har på 10 minuter och 26 sekunder fått släppa 5 puckar bakom sig. Det var nog inte så tacksamt att hoppa in i det här läget ändå. Ja, det är lite otacksamt att spela när resten av laget har slutat spela. Ja, det är riktigt. Men å andra sidan så är det en tacksam situation för en sittande målvakt att komma in i. Men som sagt, om det börjar 7-0 eller hans första mål fick han släppa in efter 30 sekunder. Det är ju inte speciellt muntert. Och sen har målen alltså duggat i jämn takt. Rena hagelskuren, om man ska vara ärlig. Nu längtar säkert ni, som vi, efter att matchen ska ta slut så fort som möjligt. Även om det är tjusigt och elegant så är det ju kamp man vill se. Och ska det vara tjusigt och elegant så är det allra roligast om det är hemmalaget som bjuder på godbitarna. Så är man ju fontad, förlåt oss för det.
Rutoff. Offside. Åtta minuter kvar att genomlida för Harry Sundberg i buren. Och Sovjet fortsätter att leka med puck och svenska. Där får vi den första utvisningen på en sovjetisk spelare, det är Shalimov. Shalimov som slår Thomas Andersson över benen. Helt riktig utvisning. Efter 12 minuter och 21 sekunder. Ska vi låtsas att det står 0-0 eller ska vi rädda det här nu? Ja, jag tycker vi ser här i repris när Shalimov drar Samuelsson över benen. Ja, vi ska hoppas på ett svenskt mål. Definitivt. Sverige är alltså i numerärt överläge. Och det där målet vill vi hemskt gärna ha. Vi hade ju bud efter flera stycken innan Sovjet gick ifrån här. Vi spelar ju Sovjet med ett sånt enormt självförtroende så att bara det är väl en femte man i laget. Vi ska se vad svenskarna kan hitta på. För vi ska lita på att de också vill göra det där målet. Roland Eriksson. Ulf Isaksson. Kasatonov är där, men Söderström är där också. Golikov. Valtin och Isaksson. Roland Eriksson. Kasatonov vispar ut pucken över Sharif. Och de gör som de brukar göra. Men de gör det med ännu större elegans än vanligt. De stressar det svenska spelet. Så vi kommer inte in och får ta in positionerna i så. Nej, det är deras taktik att göra det. De är direkt ute och stör speluppbyggnaden. Helander då. Thomas Sten. Lindblom kommer att skjuta. Här kommer nytt skott. Nej, jo då. Lindblom. Ja. Och det är mål. Ja, då har de inte pucken tar det på Thomas Stens ja, klubba. Det tror jag också. Det är Thomas Sten som styr in den i mål. Då fick vi ett svenskt mål. Det var väl skojigt. Ja, det var härligt. 1-11. Efter 13:32. Och det är Thomas Sten mycket riktigt som är målskytt. Han styr in pucken efter skottet här. Ifrån Göran Lindblom. Göran Lindblom. Det är alltså Lindblom här från blå linjen som skjuter. Och Sten står till vänster om målet och kan styra in pucken. Hans första VM-mål någonsin. Ja, det var skojigt. Det här gäller att ta vara på glädje. På Skandinavien-publiken, det är 10 000 drygt, tog chansen att jubla också. Sluktoff, Reino Sundberg. Och det är målen då. Skvortsoff. Stackars Sundberg. Ja, tycker också väldigt synd om Reino. Har ingen lätt uppgift. Där gör han ju en jätteparad först. Mycket bra när han har en helt fri Sluktoff mot sig. Och sen på returen så svårt så fram och vispar in pucken 12-1 alltså. Ingen assistans och 13:56.
ser där hur fint Reino räddar första skottet, men kan ingenting göra då han ligger ner på returen. Det var en snabb replik från sovjetisk sida. Och de fortsätter att gå på. Sundberg tar Makarovs skott. Mitt i skottsektorn var Makarov igen. Och fick skjuta helt ostört. Men det är klart det, att det är svårt att hämta kraft och styrka när man ligger under med 6-0 och går in till en tredje period. Så visst kan vi förstå att det svenska försvarsspelet har mankerat. Som en fin räddning som Reino Sundberg gör på ett ryskt skott. Makarovs. Skandinavium avfolkas. Det här blev inte vad vi hade hoppats. Det blev vad vi i våra värsta tankar hade fruktat. Det kändes inte som om det här svenska laget skulle kunna åka på en sån här rejäl avbasning. Speciellt då inte efter den första periodens taktiskt durkdrivna spel och efter den andra periodens strålande inledning. Nu är målchanserna snarare var Sveriges än Sovjets. Men sen har det rullat på. Patrik Sundström var det som bjöd på ett par väldigt fina dragningar. Och Patrik Sundström klarar sig fint där också med ett skott mot Tretjak. Patrik har gjort en alldeles lysande VM-turnering med tanke på att han är junior inte minst. Halv minut kvar av matchen. Strålande puck från Fetisov till Skvortsov. Chalimov. Chepeljev. Reino Sundberg. Och så är det retur till Kapushkin som prickar in 13-1. Vilken magnifik effektivitet. Nu ser här när Kapushkin får tag i en retur som Reino Sundberg alltså räddar första skottet men kan inte ta det andra. Scoring for USSR number 8 Kapushkin and assisted in the time 16:43. Och det är rena julafton för det tomteklädda sovjetiska landslaget. De säkrar guldmedaljerna i världsmästerskapen och de gör det ju ordentligt. De tar revansch på sig själva för det 4-4 mot Kanada. Och de tänker tydligen fortsätta att göra mål i parti och minut. 0-0 i den första perioden, 6-0 i den andra, 7-1 i den tredje. Vilket hockeylag. Det känns ju lite konstigt att säga att
det är silvermedaljörerna de möter med största sannolikhet. Åtminstone efter den här matchen. Vi får inte bara titta på Sveriges insats den här matchen. Utan vi måste se det över ett större perspektiv över hela turneringen. Och Sverige har gjort en väldigt fin VM-turnering. Det är olyckligt bara att, att vi inte räcker till den här matchen mot Sovjet. Den förra matchen förlorade vi alltså med 4-1. Då hängde vi med både länge och väl. Lite längre och mera väl än den här gången. Men ni ska veta att Sverige, frånsett matcherna mot Sovjet, är obesegrat i VM-turneringen. Har alltså tagit 3 poäng av Tjeckoslovakien till exempel. Och det har inte hänt på väldigt, väldigt många år. Någonting att glädjas åt. Och fina insatser rakt igenom ända fram till idag. 2 minuter återstår av matchen. 2 minuter left on the game. På söndag, när Lasse Molin har skjutit det här skottet idag. På söndag så avslutas alltså VM-turneringen med matcher mellan Sverige, Kanada och Sovjet, Tjeckoslovakien. Allt talar för att medaljfördelningen är klar, att slutplaceringarna är klara. I den här gruppen här har Lasse Molin skott igen, som Tretjak räddar. Det är ju Tretjak som kan utmana Peter Lindmark om titeln turneringens bästa målvakt. Men jag tror precis som Hans-Virus Lindberg att Lindmark ligger allra bäst till. Det enda som kan hända är alltså att Tjeckoslovakien skulle ta poäng av Sovjet samtidigt som Sverige då skulle förlora till Kanada. Då kan Tjeckoslovakien passera Sverige. Nu ska vi se då. Nej. Vår effektivitet i de där lägena är inte lika stor som Sovjets. Men Sovjet kan också missa. Näslund missade först, Krutov sedan. Vladimir Krutov. Som gör sin första VM-turnering här i Göteborg. Juniorvärldsmästare ett par gånger. Utsedd också till bäste forward i junior-VM. Precis som Patrik Sundström blev nu senast. Ja, ser vi på de ryska olika enheterna så är det alltså första matchen som hela laget spelar på alldeles utmärkt och finns med i målprotokollet. Första femman har gjort 3 mål, andra femman 4 mål, tredje femman 3 mål och fjärde kedjan 2 mål. Så att alla 4 gängen finns med i målprotokollet har gjort alltså 2 underbart bra perioder. Tishonov, han ser ut sådär ändå. Ja, nu måtte han väl vara nöjd. Ja, innerst inne skulle jag kunna tänka. Jo, han ler faktiskt där nere. Han märker väl att han är utanför bild. Då tar han chansen och ler till lite. Icing från sovjetisk sida. Det har inte varit vanligt. Det är ingen större idé att hålla på att analysera den här matchen. Den är ju ganska glasklar. Det är bara att konstatera att ryssarna har varit duktiga i de andra och tredje perioden. Men att vi ska komma ihåg att Sverige gjorde en väldigt fin första period. Mycket duktiga var laget i första perioden. Men det räckte inte ända fram, som det heter på känt statsmannamaner. Det är ju en del som inte räcker riktigt ända fram på den kanten också, har vi hört under kvällen. Chepeljev, ett felskär, men han behåller pucken och tänker tydligen så göra. Nu tittar man på klockan och så tutar det då till. Det hela är över och det känns nästan befriande. Jag tror att svenskarna känner det så. Har förlorat med 13-1 mot Sovjetunionen, den största förlusten någonsin mot detta lag. Och det är knappt att målskyttarna får plats i rutan i denna den sista perioden. 26-43 är den officiella skottstatistiken.
och så pussas det och kramas på stor rysk manér där nere, och han ler till honom. Och skönt att se, ja, att han är nöjd trots allt. Och det har han ju all anledning att vara. Det blir sovjetiska guldmedaljer i detta VM i Göteborg. Och vilken praktfull uppvisning de har bjudit på. Inte bara i denna match, utan i flera matcher också tidigare i VM-turneringen. Värdiga mästare, det är ett understatement.